Lina. Hej. Hur mår du? Jättebra. Härligt. Du, det var din lillebror som var här och sjöng innan, va? Ja. Nikolas. Mm. Ni är ju väldigt musikalisk familj. Spelar du också något instrument? Ja, jag spelar fiol och piano. Åh, härligt. Du, vad är det du tänker sjunga för oss här idag? Alla för mig. Bra, då tycker jag att du får köra igång. En stor applåd, hörni.